Staden Platja d'Aro ligger 35 kilometer från staden Girona. De närmaste flygplatserna är Girona flygplats 35 kilometer bort och Barcelonas internationella flygplats 120 kilometer bortom staden. Platja d'Aro har en befolkning på 10 000 invånare och under högsäsongen stiger befolkningen till över 90 000 personer. Staden har ett typiskt medelhavsklimat med en medeltemperatur på 30 grader under sommarmånaderna. Stadens centrum erbjuder ett brett utbud av butiker, restauranger, barer och många andra turistanläggningar. Sitt stora utbud av året runt nöje och fritidsaktiviteter har gjort att Platja d'Aro är ett mycket populärt resmål. Utan tvekan är den 2 kilometer långa Playa Grande stadens populäraste strand. Det är en stor sandstrand med en livlig strandpromenad som erbjuder många barer och restauranger att välja bland. Väster om stranden ligger Platja d'Aros marina, en av Costa Bravas modernaste och mest framstående hamnar. Ett par kilometer bort ligger den fina viken Sakonka. Väl värt ett besök för att uppleva den vackra omgivande naturen och kristallklara vatten. När du väl besöker Sakonka är det rekommenderat att ta en promenad längs stigen som befinner sig vid vikens högra sida. Stigen går längs havet och erbjuder vackra utsikter över tjusiga villor som tittar ut mot det lugna Medelhavet.